Nu ska vi ta och prata lite siffror och jag skulle bara, innan vi släpper fram Linda här, så är då Linda anställd av Vårgårda kommun. Hon har efterträtt Anders Stoltz. Anders var ju ekonomichef både i Herrljunga och Vårgårda, och det är ju Linda också. Och precis som Anders så är hon då anställd i Vårgårda kommun men jobbar i två kommuner. Det är ju ett spännande upplägg som vi har i servicenämnderna då. Det finns två stycken servicenämnder. En som heter ekonomi och personal som har sitt säte i Vårgårda. Och en nämnd som heter växel, IT, växel och telefoni, som har då sitt säte i Herrljunga. Bara lite förklaring kring hur det hänger ihop. Och vi är jätteglada att Linda är hos oss. Hon började någon gång i maj månad. 2 maj kanske, eller 3 maj, eller 1 juni, ja. I närheten av maj. Så var med den fakta. Varsågod Linda. Tack så mycket. Trevligt att vara här. Jag var på kommunfullmäktige i Herrljunga igår och drog deras delårsbok ut. Vi har ju synkat revisionen så tillvida att vi har en gemensam, alltså vi använder oss av PVC, både Herrljunga och Vårgårda. Och revisorerna genomförde sin granskning i början på oktober. När det gäller Vårgårdas delårsbokslut så fanns det väldigt mycket gott att säga om den. Måluppföljningen är exemplarisk. Den har de väldigt mycket gott att säga om. Att det var en hög kvalitet rätt igenom den rapporten som vi levererade. Det finns ju alltid lite förbättringsåtgärder som man kan göra. Ett exempel på detta är att vi är nu inne i november månad och vi presenterar då ett resultat för sista augusti. Det kan ju kännas lite avlägset. Så att vi ska jobba nästa år för att försöka få in den här till kommunfullmäktige i oktober istället. Så att vi lägger en månad tidigare. Vi jobbar för det i alla fall. Jag tänkte börja med att ta två väldigt positiva saker som vi tog upp i rapporten. Det är att befolkningen i Vårgårda ökar. Vi hade den 30/6 11 254 invånare. Det är alltså en ökning med 122 personer. Det är väldigt positivt. Vi har också jobbat ner antalet arbetslösa personer. Den 31/8 uppgick de till 245 och då är det alla inräknat. Även i olika program. Och det är alltså 24 personer mindre än förra året vid samma tid. Så det är väldigt positivt också. Tittar vi lite grann på personalredovisningen så ser vi att något som inte är så roligt att titta på, det är ju sjuktalen som har gått upp. Det är någonting som vi har diskuterat väldigt mycket inom förvaltningen och vi satsar på att få ner de här talen. Så nästa år kommer vi att lägga in ytterligare växel för att få ner sjuktalen. Personalavdelningen kommer att driva den här frågan lite extra. Arbetad tid ser vi också har ökat från 2015, ganska kraftigt. Andelen heltid 2016 låg på 59% och det är en procentenhet högre än föregående år vid samma tidpunkt. Då måste jag bara kliva in där. Och när vi pratar om arbetad tid så jämförs den alltså ifrån delåret, alltså sista augusti 2015 till sista augusti 2016. Och varför är det så stor skillnad på arbetartid? Det är ju 28-29 årsarbetare. Och hur kommer det sig? Och då stavas det den stora flyktingströmmen som kom, 82 stycken ensamkommande barn som vi då har upprättat HVB-hem på hemmaplan. Vi har ju löst situationen i egen regi precis som våra politiker ville att vi skulle göra. Så därför är skillnaden så stor. Där är förklaringen. Här är hela förklaringen. Det är inte att vi har börjat göra massa annat. Tack. Vad bra du förtydligade det. Vi kommer se det också i resultaträkningen att vi har ju ökat personalkostnader men också ökat intäkterna på den delen. Tittar vi då på resultaträkningen så ser vi att resultatet för perioden är 27,2 miljoner, vilket är väldigt bra. Det är en glädjande siffra såklart.
Jämför vi det med föregående år så låg vi då på 19,7. Budgeten för helåret ligger på 12,7 totalt sett. Och prognosen som vi upprättade då vid den här tiden, den låg då på 5,2. Och där ser vi att det är en ganska stor differens mellan utfall och prognos. Vi har nu tittat ytterligare efter vi har upprättat den här och den kommer att förbättras inför nästa månadsuppföljning. Det finns ju ett antal faktorer som vi är väldigt försiktiga med. Det är ju en del intäkter som vi är alltså vi vill hellre räkna med att vi inte får dem än att vi får dem. Det är en hel del riktade medel som vi söker under året som vi inte vill ta med i prognosen. Men nu när vi börjar närma oss årets slut så kan vi börja ta upp de här exempelvis det. Tittar vi på verksamhetens intäkter så ser vi att de har ökat ganska mycket från föregående år. Och den stora skillnaden mot förra året det är att vi har ökat då bidragsintäkterna. Och det är framförallt från Skolverket och från Migrationsverket. Den stora posten är Migrationsverket. Det är ju medel då som vi har sökt och som vi delvis har fått, men vi har inte fått allt riktigt än. Jag ska kommentera lite grann på balansen där sen. Verksamhetens kostnader har också ökat och den stora posten där det hänger ihop med de arbetade timmarna, så vi har ökat personalkostnaden med ungefär 30 miljoner. Men då har vi å andra sidan också ökat intäkterna med mer medel till. Tittar vi på skatteintäkterna så tittar vi på den periodens budget, den ser vi inte här, men tittar vi på periodens budget så har vi en lite lägre siffra på skatteintäkter. Alltså man har skruvat ner prognoserna lite grann på skatteintäkter. Däremot generella statsbidrag och utjämningssystemet har vi ökat lite grann mot budget. Så totalt sett vid den här tidpunkten så har vi ökat totalen intäkter på de två. Sen kommer vi se lite längre fram att vi kommer få skruva ner det lite grann. Det var det jag tänkte kommentera. Sen har vi då en sammanställd redovisning där koncernen ingår. Och då är det ju våra bostäder som är där. Och de gjorde ju ett resultat på dryga 2 miljoner för perioden. Deras prognos ser ut att hålla i sig dessutom. Redovisningsprinciper. Vi har ju en mängd olika redovisningsprinciper. De som står här är det som är förändring mot föregående år. Och då har man nu gått in i att man periodiserar de här BA-intäkterna. Och då lägger man dem på 50 år och det infördes då 2016-01-01. Särskild löneskatt är också en förändring i hur vi periodiserar denna. Sen fick vi ju en pott pengar i slutet på 2015 som avsåg då merkostnader med den stora flyktingströmmen som kom. Och den följer vi rekommendation och vi tar upp alltså det som är kvar vid årets slut, det tas upp till resultatet. Här har vi en gigantisk, det här finns ju i rapporten. Jag tänkte bara kommentera lite grann. Den här kan ni ju detaljläsa i rapporten, men där jag tycker att det sticker ut lite grann, där jag gjorde en liten svart plupp där till höger. Eller en liten svart remsa. Där ser ni de kärnverksamheternas resultat i den sista augusti. Den vita kolumnen som är tredje från höger. Avvikelse 2016-08. Alltså vad hade man för avvikelse i verksamheterna mot budget? Och då ser vi att kärnverksamheterna gör en positiv netto avvikelse på 14 miljoner mot budget. Tittar vi då på prognosen så ser vi att den kolumnen längst ut till höger så ser vi att det står minus 7 miljoner där. Det är där vi har lagt den stora förändringen i prognos. Sen har vi också ett par lite längre ner så ser vi att det står 3 miljoner 100 000 och 3 miljoner och 3 miljoner igen. Där har vi bland annat där det står minus 3 miljoner, där har vi i prognosen tagit med då utrangeringskostnader av Vårbergsskolan exempelvis.
Vi har lite förändring, kapitalkostnadspotter och lönerevideringspott. Så det är de som ligger där. Men det är bara för att visa att det är kärnverksamheten framförallt som prognosen skiljer sig. Jag valde att inte ta med hela balansen i denna redovisning för att den är ganska komplex. Många siffror. Jag tänkte bara lyfta några delar ur den. Vi har ju tagit lite lån i Vårgårda kommun. Positivt för det senaste lånet som vi tog i juli, det är att vi har en minusränta så vi får tillbaka pengar. Det gillar vi. Den totala låneskulden är då på 30 plus 15, 15 då. Det är de lånen vi har tagit. Och när vi säger att det är ett av dem är kortfristiga så menar vi alltså att den är kortare än ett år. Det är en rörlig lån. Vi har inte kommit riktigt i enligt budget som vi skulle ha investerat, som vi har planerat, har vi inte riktigt kommit. Jag ska visa en kort bild om det. Det gör ju att likviditeten ser ganska bra ut. Vi har inte behövt ta riktigt så stora lån som vi har beräknat. Jag tror vi var runt 80 miljoner och sånt där. För i år. Men vi får se här nu framåt närmare årsskiftet om det så att vi kanske behöver. Men det lutar åt att vi inte behöver ta mer lån. Lite grann om Tumberg där. Man har gjort en liten högre avsättning. Det var inga stora pengar. Pensionsförpliktelserna är ju väldigt intressanta att titta på, för där kommer ju en eventuell lagförändring 2018 som innebär då att vi lyfter in hela den pensionsskulden som är före 98 in i balansräkningen. Det gör ju att när skulden minskar så får vi ett positivt resultat och vice versa. Ökar den så får vi ett negativt resultat. Alltså förändringen av skulden kommer att påverka resultatet. Här ser vi att för delåret så minskar den här skulden med 2,3 miljoner. Och det är exklusive löneskatt som är på 24,26%. 24,26. Så att, men det är någonting vi ska titta lite närmare på under 2017 när vi tittar på de finansiella målen. Kan vi säga kring investeringar då att investeringsramen för det här året var ju 143 miljoner och vi har beräknar att göra åt drygt 70 miljoner och det beror ju på att en del stora byggnader är något senare. Fakturorna kommer att komma och de stora investeringarna kommer att genomföras. Men precis som Linda säger, eftersom inte allt är färdigt det här året så investerar vi ju mindre än vad planen var. Det är ändå viktigt att säga att det är all time high. Det är fantastiskt mycket investeringar som kommer att göras under